ska använda muren för att hjälpa dig slå bättre pitchslag och chipslag runt grinerna. Vi drar igång med en gång. Tja, Max här, och jag vill hjälpa dig att slå bättre slag runt grinerna, få en bättre kontakt och också en bättre förståelse för vad vi vill att klubban ska göra och inte göra. Till vår hjälp har vi drillen jag kallar muren. Det låter coolare än vad det kanske är, för det jag kommer vilja göra är att ställa mig för ett pitchslag eller ett chip som är kanske 15-20 meter. Jag ställer upp mig med min klubba till en boll, och innanför min klubba placerar jag en boll, två boll, tre boll, fyra och fem bollar på en rak linje, och de bildar ju en mur på insidan av bollen jag vill slå. Det här hjälper mig förtydliga såklart att jag vet att min klubba svingas på utsidan av de här bollarna på vägen bak, utsidan av de här bollarna på vägen fram, och det ger mig också tydlig feedback på om det skulle vara så att jag svingar bak och lyckas nudda den här innersta, då vet jag att det kanske går lite snabbt på vägen runt mig och en massa andra saker. Så jag bygger den här muren, ställer upp mig till bollen. Målet är härifrån att kunna slå pitchslag eller en chip mot mitt mål utan att nudda bollarna här nere. Det ser inte så att de är kloss emot mig, utan det är hjälpredor. De ska vara irriterande utan att vara omöjliga. Klarar jag av det, då vet jag att jag är ute på rätt väg. Det hjälper mig att guida mig. Vad är jag ute efter? Hela vägen bak utan att träffa. Hela vägen fram utan att träffa. Jag har gjort det här några gånger med en bra träff och en bra känsla. Ja, men då försöker jag ta bort muren, eller försöker. Då tar jag bort muren, jag lägger upp en ny boll. Jag har samma känsla som jag hade när jag hade muren här framför mig. Så jag försöker fortfarande svinga klubban rakt bak, rakt fram. Jag tänker mig att muren där och hjälper mig. Precis som jag skulle kunna tänka mig när jag är ute på banan. Och ser om inte det hjälper mig att slå de här pitchslagen och chipslagen mycket bättre. Bättre kontakt, bättre kontroll och därigenom också ett bättre resultat. Muren, den hjälper oss. Prova det. Prova det.